där distar vi kamerans mick lite grann. Berätta, vad känner ni just nu? Vi känner att det är skönt att stå här och mysa loss. Ja. Glädje. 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 Det... Jag känner att det ska bli gott att ta en pill snart. Ja, faktiskt. Kul att spela i Globen. Ja. Ja, det är det som är skönt liksom. Mm. Varför tror ni att svenska folket skickar er till Globen? Ja du, det vet jag faktiskt inte, men om jag ska vara helt ärlig, men, vi har en otrolig spelglädje. Ja. Vi tycker det är skitkul att göra det vi gör. Personligen, jag tycker det är svinkul att stå och sjunga. Det är det jag gör, det är det jag kommer göra resten av mitt liv. Det finns inga genvägar liksom. Så att, ja, jag tror att det förhoppningsvis lyser igenom, och det är väl det som svenska folket tycker om då. Mm. Man vill väl ha någon slags lysande på något sätt, jag vet inte. Folk vill vara på lyset helt enkelt. Folk vill vara på lyset. Ja. En pilsner snackar ni om, men hur firar ni ordentligt ikväll? Ja, det blir mer pilsner. Vi ska ju tydligen bada isvak med Måns också.